men det var jättekul faktiskt. Det var första gången vi har när jag spelade teater med nya vänner i Sverige, i svenska folk. Det var, de var jättesnälla mot oss. Jag visste inte, om jag bodde i Iran, det var aldrig jag kunde inte se den här teatern om jag spelade. Inga surmular som inte går här. Det här är ju ett integrationsprojekt, så det handlar ju mycket om att de ska ha tid att lära känna varandra, men samtidigt att man har något tydligt mål med det vi ska göra tillsammans liksom. Det är en stark längtan hos många att få sjunga, och det finns ju till och med forskning nu som bevisar att olika hjärtan börjar slå i samma takt när man sjunger tillsammans. Det finns ju en otrolig möjlighet att skapa en grupp som får ett mervärde därför att man också tar hand om varandra. Chris Cross. Chris Cross. Cha-cha, real smooth.